blåsta. Det blåser. Ja, men halbe Stunde müsste ich eigentlich. Thank you.
man Thank you.
Mot Hallsberg, Karlstad, Göteborg med avgångstid 15.45 står på spår 14. Tåga mot Hallsberg, Karlstad, Göteborg med avgångstid 15.45 står på spår 14.
Thank you.
Nej, alla garvade.
But if you want to hear the music, Hey.
1811. Om du inte kan så håller man tyst. Du har sett att du har allt skrivit.